Söker du en lägenhet i närheten av den här vackra stranden så har jag hittat den för dig och den ska vi gå och kika på nu, så häng med. Och då var vi på plats i bostaden som ligger på våning 4 av 4, alltså högst upp i huset. Och här står jag på en rymlig balkong och ni ser ju att det är inte mer än 2 minuters promenad till stranden härifrån. Men nu går vi in och tittar på resten av bostaden. Och då tycker jag vi börjar från början. Så rakt innanför entrén så har vi en välkomnande hall och direkt till vänster om den är första sovrummet. Och direkt efter det sen då så har vi badrum här med badkar och dusch. Och som sedan följs av ett fullt utrustat kök. Och direkt efter köket sen så finns här en matplats och vardagsrum med soffgrupp. Och avslutningsvis sedan sovrum nummer 2 som ligger rakt bakom vardagsrummet. Ja, sammanfattningsvis är en jättetrevlig lägenhet i ett bra läge och den är i genomgående väldigt bra skick. Så vill du nu veta mer om den här så tveka inte att kontakta mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!